Hej vänner, välkomna tillbaka. Ni ser kanske att jag har lite andra ljusförhållanden här idag. Det är nämligen kvällssol hos mig. Det är måndag kväll när jag spelar in det här, men jag kommer att posta det imorgon på tisdag morgon. Så trevlig tisdag på er. Frågan som jag tänker ge mig på idag, det är lite intressant, för jag har fått lära mig en del som jag inte visste. Jag trodde jag hade koll på det. Hyfsat sådär, så jag bara slängde iväg en kontrollfråga till Safira och sa, ja det är så här och så här. Nej, sa Safira då. Så jag fick lära mig ett och annat, men vi tar det när vi kommer så långt. Då ska vi se, det kanske dyker in ännu mer information i ämnet. Det är Veronica Magg som har skrivit så här. Jag har en fråga till dig om sadism. Jag förstår att sadism kan uppstå av troligen flera saker och att den kan uttrycka sig på olika områden i olika människors liv. Men vill höra vad du tror sadism kan komma ifrån. Hur man kan förhålla sig till det i andra och sig själv om man är drabbad av det. Och hur man kan läka från det. Tacksam för svar och rådgivning. Och det var här det spännande började. Därför att det visar sig nämligen att sadism, även om det är kopplat till att man har som vanligt trauman och implantat och ja, det kan vara sådana saker som förgiftningar och ohälsosam livsstil och allting sånt, att det grundar sig i det, vilket leder till att man sänker sin frekvens. Där har vi grunden, men det är inte det i sig som skapar sadism. Utan sadism är en negativ entitet. Och när jag förstod det då, så gick jag direkt på demoner. Tänkte det är liksom, det är de jag känner till, men nej, icke. Demoner generellt, som ju då är en negativt polariserad energientitet. Symptom på att man kan ha demoner är att man, det kan vara många symptom, men några av dem, det område som demoner visar sig på är ångest, rädsla. Negativa känsloutbrott av den typen. Till viss del ilska och aggressivitet också, men negativa känslor som är mer riktade eller som mer centrerade kring en själv. Och det är inte sadism, utan sadism är ju tydligt riktat mot någonting annat där man verkligen seriöst vill illa. Inte för att man själv mår dåligt eller för någonting annat, utan att bara, jag vill skada. Jag vill förstöra. Jag vill, alltså den typen av energier ligger i eller är sadism. Och det är en negativ energi, entitet som skapar detta, men det är den som heter eller som kallas jinn. På svenska stavar man det J-I-N-N och på engelska bara J-I-N-N om ni vill googla på det. Och gör man det så hittar man att det är, det stod muslimsk eller arabisk mytologi, att det är ett demoniskt väsen. Och då, Safira, mitt högre jag, vill ju då skilja på de här, att jinn är en sak, demon är någonting helt annat. Och handlar det om sadism så har man fått en jinn, eller kanske flera på sig, som har på något vis krokat fast i en, kopplat upp sig på ens egen energi. Och då vill du till att man håller en rimligt låg energi för att locka till sig de här. Det var där jag började med trauma, implantat och så vidare. Att är man hyfsat hel och ren i sin energi, alltså man hyfsat läkt och mår bra och ser positivt på livet,
så lämnar man väldigt lite utrymme åt alla former av negativa entiteter att slå klorna i en. Det betyder inte att det är omöjligt, men det betyder att det är betydligt mindre sannolikt att man ska få någonting sånt på sig. Och när man stiger tillräckligt mycket i frekvens och läkt tillräckligt mycket, så blir det i praktiken mer eller mindre omöjligt, för att där är inga öppningar längre. Men ju sämre man mår, ju mer oläkt man är, ju mer man umgås med lågfrekventa, destruktiva, negativa, mörka tankar, känslor, handlingar, desto mer öppnar man upp för alla typer av negativa energier att slå sina klor i en på olika sätt. Och inte bara energier, utan även individer, lågfrekventa galaktiker och så vidare. Och då kommer vi till nästa grej här. Vad är då egentligen en djinn? För där trodde jag, återigen i min okunskap, det här är ett nytt område för mig, så att det är spännande, för jag lär mig lika mycket. Jag trodde att det var lite samma stil som en demon, att det var liksom en organisk mörk energi. Men så är det tydligen inte. Utan det som jag, och nu mer än vanligt så reserverar jag mig för eventuella missförstånd här, för detta är som sagt, det är helt nytt för mig. Men det jag får in i nuläget är att djinn är en form av galaktiker. En lågfrekvent negativt polariserad galaktiker, men dock galaktiker. Så det är alltså en precis som negativt polariserade reptiler eller drakonier eller borger eller någonting liknande, så är det. Ja, och där kommer vi in till att det kan till och med vara så att att inte den är helt organisk, att där är syntetiska delar i, alltså att det mer liknar borgernas livsform. Men det är alltså de som är ginnerna är av naturen sadistiska. Och de kan då utnyttja människor till exempel, eller andra individer, men nu är det ju tal om människor, för att dels få utlopp för sitt driv och sina lustar och sina behov, men också att tanka energi från. Ja, både den individen, och jag vill säga även de som utsätts för den som är sadistisk i sitt förhållningssätt. Så det är mycket intressant och skrämmande naturligtvis, om man har en sån upplevelse, eller man har någon som är sadistisk i sin närhet, och inser att okej, den här, det är en form av att vara besatt av någonting. För att använda ett gammalt, kanske mer befäst uttryck. Så det är inte personen i sig, utan det är någon eller några som har kopplat in sig på den individen och som styr verksamheten helt enkelt. Helt eller delvis, beroende på hur ofta och hur mycket det här yttrar sig. Det kanske inte är i alla lägen, det kanske kommer ibland. Eller så är det mest hela tiden. Det kan säkert variera. Så vad gör man då? Ja, upplever man det här själv, att man har en sån sadistisk ådra, så tar man kontakt med någon som jobbar med att rensa bort den här typen av ovälkomna gäster. Känner man att man har själv så pass god kontroll på sin energi och kontakt med högfrekventa individer, så kan man definitivt i alla fall prova att göra det själv. Det är fullt möjligt. Har man inte det, så finns det andra som kan göra det. Är det hos någon annan som det här förekommer, så blir det ju lite svårare, om inte den personen är öppen för hela den multidimensionella världen. För att gå till någon människa som lever i tredje narrativet och säga att du har en djinn på dig, den behöver du rensa bort, för det är den som gör dig socialistisk. Det skulle nog inte vara framgångsrikt, tänker jag då. Utan det man, alltså mitt bästa råd, eller vårt bästa råd, Safira och jag, är att värna sig själv, sin egen trygghet, sin egen hälsa, sitt eget välmående.
så långt det är möjligt och helt enkelt ta avstånd. Och också att värna sin egen energi. Att bli utsatt för någonting sånt, om det sker regelbundet och med en viss intensitet, kan vara väldigt frekvenssänkande. Och sänks den egna frekvensen tillräckligt mycket så kan man öppna upp ofrivilligt för att den här djinnen antingen ska byta värddjur eller kalla in sina kompisar och säga, här är en till som ni kan suga er på eller suga ut. Och det vill man ju inte. Så att se till att man inte släpper in det, utan att man sätter skydd om man behöver det, rensar sig regelbundet från lågfrekventa energier generellt, så att man inte hamnar längre ner i frekvensen nödvändigt. Och verkligen är energimedveten och utövar energihygien när det behövs. Och som sagt, kallar in beskydd eller själv sätter energibeskydd vid kontakt med den här personen. Eller ja, lever man med den, så kanske det är någonting som man ska överväga om man ska fortsätta göra det. Faktiskt. Men det är ju det, alla situationer är olika och det kan ingen annan säga heller, utan det får man naturligtvis överlägga med sig själv. Men om personen i fråga inte är öppen för vad det egentligen handlar om, så är ju utsikterna att det ska förändras till det bättre är små. Sen, och naturligtvis som alltid, så finns det en lärdom i detta också. Det är inte av misstag som man har råkat ut för en individ som är sadistiskt lagd och som har gin eller ginner på sig. Utan det är naturligtvis för att det är en erfarenhet som man vill ha och som man ska göra någonting med. Om det handlar om att stå upp för sig själv, eller om det handlar om att man tidigare kanske själv har varit den som har varit besatt av ginner, och att man den här gången vill bemästra situationen i något avseende och vad det nu betyder för en själv. Men som sagt, det finns alltid en lärdom. Oavsett hur man bestämmer sig för att gå vidare, så är det någonting som, ja, så länge man följer sin vägledning, så är det en erfarenhet som man växer genom och som man drar nytta av för sin medvetande expansion. Så det är lite spännande här, och som sagt, det här är väldigt kortfattat för det här är ett nytt område för mig, men detta är vad jag kan erbjuda idag. Nej, jag kan faktiskt erbjuda lite till, för att jag kände in varifrån man kan få lite hjälp. Och då har jag en gud och en uppstigen mästare och en galaktiker att tipsa om för att kalla in hjälp i en sån här situation. Framförallt då när det är någon annan som är den som har ginnen. Har man den själv, så sagt, då gör man ju någonting åt det om man nu är medveten om detta. Men det kan man ju inte när det är någon annan. Så det första kortet här är från Gods and Titans-leken. Som ser ut så. Och det är Shiva. Och han står beskriven här som Destroyer. Och det är bara att titta på honom, så känns det som att ja, men han kan nog vara bra att ha när man har med ginner att göra. Överhuvudtaget negativa energier och saker som utgör hinder i livet och som är till problem, så kan man kalla in Shiva. Men han klev alltså fram just specifikt i detta fallet också när det gäller ginner. Att be honom, om man nu, alltså dels om man vill rensa på sig själv, så kan man ta hjälp av honom, och dels om man är utsatt för någon annans sadistiska tilltag, så kan man hjälpa eller be honom om hjälp för att skydda sig, helt enkelt. Skydda sig mot de energierna, mot det agerandet.
på olika sätt. Så ett tips är att kalla in Shiva. Ett annat tips, och här blir jag lite förvånad för den här leken har jag inte haft framme på år och dagar. Ascended Master Oracle Cards of Doreen Virtue. Jag la hennes kortlekar lite grann, eller bokstavligt talat, på hyllan. Och trodde inte jag skulle använda dem igen i och med att hon bytte sida. Och det har jag inte gjort nu på ett antal år, men nu kallade de igen. Så vi har ett kort här. Den leken ser ut så på baksidan. Och det är Ganesh. Lite oväntat. Som också kliver fram som guide och hjälpare i den här situationen. Och då ska jag ska läsa direkt från boken vad gäller hans vägledning i situationen. Ja, nu blir det en sån här direktöversättning igen. Ganesh är den hinduiska elefanthövdade overcomer of obstacles. Den som tar sig förbi hinder. Som röjer din väg från alla typer av hinder. Kalla på Ganesh i början på varje ceremoni eller varje nytt projekt för att försäkra dig om en enkel och smidig start och ett stadigt steady progress. Stadigt utvecklande av projektet. Han är också väldigt stödjande för jag kan inte detta idag, det är inte klokt. För skribenter och hjälper alla som har problem. Så säger han. Och vad det handlar om här är, eller det som är det viktiga här är att han röjer vägen från alla hinder och hjälper alla som har problem. Så det applicerar på den här situationen så tillvida att har man då en person i sin närhet som har en djinn eller flera på sig, så kan det vara svårt att veta vad man ska göra. Hur man ska hantera det, hur man ska gå vidare. Och det är där som Ganesh kommer in och kan hjälpa till att röja vägen, att se vägen. Att stötta i det som upplevs som en svårighet och ett problem för att veta hur man ska gå vidare helt enkelt. Så han hjälper till i själva beslutsprocessen och att hitta vägar att gå vidare. Och han hjälper till att dels fysiskt och energimässigt beskydda, men också att förstöra, transformera de energier som eventuellt då är riktade mot en själv. Eller som kan förstöra och störa i livet. Så de två herrarna. Och sen en tredje. Och där har jag ingen kort, men eftersom det här är, djinnerna är galaktiker. Så är det alltid en god idé att kalla in Ashtar, kommendör Ashtar. Han är väldigt, väldigt bra på allting galaktiskt och inte minst på alla de negativt polariserade. Hur man hanterar dem, vad man gör med dem, vad de kan göra, hur man skyddar sig, hur man får bort dem. Min uppfattning är att han i princip för statistik av det här. Att han samlar in alla modeller och sen så sätter han sig in i precis hur alla fungerar. Så att han vet hur man ska hantera dem i alla olika lägen. Så han har koll på djinnerna. Så kalla in honom både om ni ska rena er själva. Eller om du då Veronica ska rena dig själv.
Eller om du behöver hjälp med att skydda dig från någon annans gin och någon annans effekter av gininflytande. Så det är mina tips i nuläget. Sen är det naturligtvis, där är en möjlighet till för att bli av med det här, oavsett om det är man själv eller någon annan. Och det är att läka. Att läka och höja sin frekvens. Nu är det ju en långsiktig lösning. För någonstans undervägs, om man fortsätter att läka och höja sin frekvens, så kommer de inte att kunna sitta kvar längre. Därför att, och de kommer inte vilja. Därför att man håller en så hög frekvens så att de lyckas inte med det de vill. Och de får inte riktigt fäste, utan de glider av lite grann. För att energin man, eller frekvensen man håller är så hög och energin är så ljus. Och det blir inte trivsamt för dem längre. Så det är ju den långsiktiga planen, om man nu vill gå den vägen istället. Och det kanske, om det nu är någon närstående som har den här situationen och som inte lyssnar på, eller inte är redo för den verkliga sanningen, så kanske det kan vara en väg, om man kan ha det tålamodet, om situationen tillåter det. Att man leder in personen i fråga på en läkningsbana. Och sen så låter tiden och energihöjningarna göra sitt. Det är också en möjlighet. Så jag hoppas att det var till hjälp. Även om det inte är uttömmande på något sätt, så hoppas jag ändå att det bringar lite klarhet i sadismsituationen. Och som avslutning så har jag lite allmän vägledning till oss. Från två kortlekar. Den första är Whispers of the Ocean av Angela Hartfield. Och här har vi, de här hör ihop, men jag visar ett i taget. Distinctive, de ser ut så på baksidan. Ni kan titta på den medan jag läser här. Distinctive potential. Lita på din tillit och kunskapen om att ingenting är omöjligt, eller vetskapen att ingenting är omöjligt. Använd din beslutsamhet för att orka fortsätta tills du har nått ditt mål. Det är narvalarnas budskap till oss. Alltså tillit och vetskapen om att ingenting är omöjligt. Häng fast vid det tills vi har nått våra mål. Även när det känns hopplöst och jobbigt och tufft och jättesvårt, så häng kvar vid dem. Tilliten och vetskapen om att ingenting är omöjligt. Nästa kort kommer från valrossarna. Gentle moderation. Mild måttlighet. Ta den tid det tar, eller ge dig själv tid. Press från andra eller från dig själv, press och stress kan släppas genom att omförhandla vad det är du försöker uppnå. Det vill säga att om man till exempel sätter press och stress på sig själv att nå 5D, eller att läka, vad det nu är man vill läka för någonting, eller att öppna upp för sina multidimensionella förmågor, och att man ser det som målet. Och så sätter man press på sig själv och tycker, ja men det händer ju aldrig någonting, och jag läker inte, och jag är fortfarande till 5D, och jag kan fortfarande inte höra mina guider, och så blir det som en besvikelse alltihopa. Men omförhandlar man det målet, eller de målen, till att istället säga att mitt mål är inte att nå 5D. Det är det där långsiktiga målet. Men alltså målet nu, det är att höja min frekvens. Ja, det gör vi i stort sett dagligen, så då är varenda dag en seger. Mitt mål är att jobba med min medialitet, eller mina multidimensionella förmågor, för att på sikt utveckla dem. Till exempel att jag ska lägga, eller jobba med orakelkorten varenda dag, eller jag ska
meditera varenda dag, eller jag ska jobba med det. Ja, det är också lätt att bli framgångsrik på det, för det är bara att bestämma sig och sätta av tiden och göra det. Eller att jag ska sätta mig in i mer saker som är bra för min kropp och för min hälsa och mitt välmående. Jag ska lägga till saker i mitt liv som hela tiden gör att min livskvalitet blir lite bättre. Till exempel en grej i veckan eller en grej i månaden ska jag lägga till eller förändra så att som stöttar min hälsa och mitt välmående. Omförhandlar man sina mål på det sättet så innebär det att man hela tiden har möjlighet att nå dem samtidigt som man är på väg mot de stora målen längre fram. Istället för att hela tiden varenda dag leva i besvikelse att nej, inte idag heller. Nej, inte idag heller. Där gick en vecka till och fortfarande inte. Så det är valrossarnas tips. Och sen slutligen späckhuggarna. Och det är på samma tema. Disengage from outcomes. Alltså sluta engagera dig i resultaten. Släpp de tankarna så att du kan öppna dig själv till den högsta kärleken som du förtjänar. Hitta vägar för att släppa oro och alla olösta känslor kring brist på förlåtelse som du kanske håller kvar i. Och där har vi den. Då säger späckhuggarna här att när man släpper tankarna på resultatet, vilket var egentligen precis det som valrossarna också är inne på, och även navalarna, alltså ha tillit till den egna, eller lita på, häng upp allting på den egna tillåten, eller nej, det fungerar dåligt här ikväll hörni. Ta stöd av den egna tilliten och vetskapen om att ingenting är omöjligt. Det vill säga att vi kommer att nå fram. Vi kommer att nå dit vi vill. Den tilliten och den vetskapen, fokusera på den istället. Och låt det ta tid. Släpp all press och förväntningar, både från en själv och från andra. Och slutligen då, var inte så fokuserad på resultatet. Utan släpp det och öppna upp för den högsta kärlek som finns tillgänglig. Som man hittar och man hela tiden belönar sig för att ja, men jag gjorde det idag också. Och nu har jag gett mig själv det som jag mår lite bättre av. Och nu har jag tränat med korten, eller jag har mediterat. Och nu har jag... vad är det mer vi pratar om för någonting? Ja, jag har höjt min frekvens. Jag har jobbat ännu mer med att transformera mitt mörker till ljus. I den känslan av att har åstadkommit saker, av att vara på rätt väg, så är det mycket lättare att öppna upp för den kärlek som vi är värda, alla, hela tiden. Det krävs inga resultat eller prestationer för att vara värd den högsta kärleken, utan det är vi bara för att vi existerar. Och existerar gör vi hela tiden. Så där är aldrig någon situation där man behöver förtjäna den högsta kärleken, utan den har vi automatiskt tillgång till bara genom att vi är. Men man kan snabbt och enkelt blockera den genom att börja ställa krav och sätta upp resultatmål som man hela tiden blir besviken på, därför att man har satt dem lite för högt och inte insett att här är en fördröjning i tid. Det tar tid att komma dit. Och så lever man istället i besvikelse och brist. Istället för i kärlek och tillit. Och vetskap om att det kommer att lösa sig till slut. Bara ge det lite tid. Så de säger helt enkelt att vi ska lugna ner oss och lita på processen. Lita på att
Att kroppen vet hur man stiger upp, kroppen vet hur man läker. Vi behöver bara ha tillit och ta en dag i taget utan att känna att det borde gå snabbare. Eller i en annan ordning eller på ett annat sätt. Och på det temat är också sista kortet från den här leken som ville vara med igen. The Law of Positivity av Shireen Öberg. Så ser den ut på baksidan. Och det här kortet säger: med mina tankar samskapar jag med universum. Och här är det nyckelordet i den här meningen är just samskapa. Vi har lite grann gått från att tro att världen är som den är och det som händer, det händer och vi har inget inflytande utan vi behöver bara acceptera att saker och ting är som de är och att saker händer utan anledning och så får vi liksom finna oss och hantera det bäst vi kan. Och lite att andra bestämmer oss och så får vi finna oss. Där var vi innan och sen så har vi gått till, eller många av oss har gått till att nej, jag har ansvar för allt som händer mig, allt jag upplever, allt jag gör, allt i min verklighet är jag ansvarig för, helt eller delvis. Jag har själv bidragit till det, jag har själv skapat det här, jag har själv planerat det, jag har själv regisserat det. Jag spelar alla rollerna och det är bara upp till mig. Och egentligen så även om det ligger mycket sanning i det beroende på vilket perspektiv man har. Men ser vi oss alla som Gud så är det klart att vi är fullständigt ansvariga för precis allt. Men ser vi oss som alltså mer i den position där vi faktiskt är nu, att vi är en aspekt av gudomen och för närvarande inkarnerad i en mänsklig kropp. Där vi skapar vår egen framtid, men vi är inte ensamma om att skapa den, utan vi samskapar den. Med varandra, med universum, med Gud, med allting i hela skapelsen, så är det ett samskapande. Och där lyfts lite grann av den börda som man kan känna då att ja, men allting hänger på mig. Liksom, det är mina späda axlar som bär hela oket. Och det är jag som måste fixa liksom, allt det som jag vill skapa. Jag måste fixa alltihopa själv. Nej, så är det inte. Vi behöver egentligen fixa väldigt lite själv. Utan om vi bara bjuder till, om vi visar vad vi vill och vi skickar iväg liksom rätt, eller den energin som motsvarar det vi vill och sätter den snöbollen i rullning. Så ser universum till att den rullar vidare och rullar fram dit den ska och att den kommer fram ännu större och ännu bättre än vad vi någonsin hade kunnat föreställa oss. Vi behöver alltså inte, och gör inte heller, vi skapar inte allt själva utan vi skapar den framåtriktade rörelsen, momentet, skapar vi. Och sen med vår intention så fyller universum på och gör det ännu bättre än vad vi hade kunnat föreställa oss. Universum vill alltid vårt bästa i alla lägen, vårt högsta bästa. Det är inte nödvändigtvis samma sak som människan Charlotta med sitt ego tycker att det här vore det bästa för mig nu. Utan det är det som Charlottas själ tycker att det är det här jag vill lära mig i denna inkarnationen. Sen tas det naturligtvis hänsyn till vad människan Charlotta också tycker. Men hade det bara gått på ego så hade resan sett annorlunda ut och så hade vi inte lärt oss så mycket utan det hade mest varit en räkmacka. Så där är vi ju inte riktigt. Men universum vill vårt högsta bästa i alla lägen och gör allt det kan inom de ramar som är möjliga för att vi ska få det vi vill ha och det vi behöver och det vi önskar oss. Men vi måste alltid själva bestämma vilken snöboll det är vi vill jobba med och skapa så mycket energi kring det
att vi sätter det i rullning och skapar ett moment för en framåtrörelse. Då kommer universum in och sätter snor på det ännu mer, så att det blir ännu större och ännu bättre. Och det innebär att samskapa. Eller bland annat, det innebär ju att vi jobbar, vi skapar med varandra människor också. Men nu är det just, det som vill komma fram i det här kortet är just att universum hjälper oss hela tiden. Så det är inte bara upp till oss, upp till mig som individ, att skapa min framtid själv. Och om jag tänker en fel tanke, eller om jag rasar ner i frekvens, eller om jag inte riktigt vet vad jag vill ha, eller om jag inte tror jag klarar det, eller allting sånt där, så är vi helt rökta. Utan det blir en framtid ändå. Men om vi kan vara tydliga i vår intention och sätta energin i rörelse framåt, så kan vi med säkerhet veta att vi får hjälp av universum. Så nu fick jag en annan bild här istället för snöbollen. Nu var det en kälke. Det är vinter här. Vintermotiv här. Där det är en kälke eller pulka eller någonting istället. Där vi sitter och liksom försöker knuffa oss själva eller dra oss själva fram med benen lite grann. För att det är så dålig nedförsbacke. Bara vi får lite fart, så kommer universum bakifrån och knuffar oss. Och det går som en dans nerför backarna där. Så funkar det egentligen med skapandet. Vi har alltid universum i ryggen, i den riktning som vi vill utvecklas, om vi bara sätter riktningen och tar de första stegen. Så, mina vänner. Det var det hela. Här är lite varmt inne, ska jag säga. Det är kanske därför min hjärna fungerar ännu sämre än vanligt. Och på det temat så jag kommer att göra en video om just de kognitiva förmågorna, som ju då uppenbarligen fungerar sämre och sämre för varje vecka i stort sett. Inte minst minnet, men även det här med att hålla tankebanor och sammanhang och allting sånt, det fallerar mer och mer. Men jag ska göra en video där jag pratar om det. Så, jag önskar er en fortsatt trevlig tisdag och en trevlig vecka. Och sen så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.